Jag vaknade och pickade inte finger och jag sa vaknade jag bara morgon bra. Och det kom inte många människor nära mig för jag var bäst. Då kom det inte ingen människa för jag var den bästa killen i skolan. Därför var jag den bästa killen i skolan. Därför kommer någon nära mig och be mig att göra någonting för dem tänker jag inte göra någonting för dem. För det bästa med skolan är skolan sugande. För det bästa med skolan har man sommarlov ikväll. Kommer du ihåg när du inte fick ha samma lov av din lärare? Lärare var för taskigt mot dig. Ja, det var hon verkligen på riktigt. Det är det värsta med lärarna. Hela tiden kommer du och peka finger på lärarna ikväll. Yo, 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 yo. Everybody is going on. You people man, everybody is going on. Everybody.